Vi har haft en jättefin dag här på Skaraborg Session. Jag och Joel Lundqvist. Du har pratat mycket om ledarskap. Ja, ja men det var det. Och väver in det mycket i hälsa och bra rutiner och vikten av det för att kunna prestera. Och som vi är inne på, att oavsett om du leder ett hockeylag eller ett företag på olika sätt, så är det centrala delar för att du ska ha ett bra arbetsliv och ett hälsosamt liv att sköta de här rutinerna till motion och kost och sömn inte minst. Så att viktiga delar som vi båda pratar om idag. Ja, och det är ju självledarskap. Hela livet handlar ju om självledarskap. Att sätta rutiner så att jag kan ta hand om mig själv på bästa sätt, så jag har ork och energi, men också se till att återhämta mig när jag behöver. Så vi har ju verkligen pratat om strategier och metoder som alla som var här idag och lyssnade verkligen kan använda konkret direkt i sina liv. För det är mycket det handlar om, att göra det enkelt. Verkligen, och att man... Att det behöver inte alltid vara de stora förändringarna, utan små steg hela tiden blir stort i slutändan på något vis. Så att, en härlig förmiddag här i Skövde. Vi säger ett stort tack till alla er som kom, och jag hoppas att vi ses på ett eller annat sätt framåt. Och vi vill skicka med hälsans fokus i det ni gör. Ja, vi har haft jätteroligt. Tack snälla för idag. Super. Ha det bra. Ha det bra.